Det här är inte något man ser ofta. En bil som kör omkring utan förare. Bilen kallas Junior och är en ny version av en förarlös bil som vann en tävling i USA för några år sedan. Nästa steg för forskarna blir att ta fram en förarlös bil som kan navigera även i stadsmiljö. Bidragen ska ställas mot varandra i tävlingen Urban Challenge som hålls i USA i november.